Hej! Det är inte alltid lätt att hitta matinspirationen i vardagen. Därför vill vi ge dig några tips hur man enkelt lagar riktigt bra vardagsmat. Till vår hjälp har vi inga proffskockar, utan helt vanliga kändisar. Häng med in i vardagsköket. Hej igen! Idag är jag med lite sällskap. Ja, jag ser det. Hej och hjärtligt välkommen tillbaka. Tjena. Hej, Benjamin. Hej, hej. Martin heter jag. Ja, tjena. Och jag har förstått att idag är det inte du och jag som är huvudpersonen. Nej, utan Benjamin har hela kontrollen. Han ska nämligen köra ett originalrecept som inte finns än på sidan faktiskt. Mm. Det är ju magiskt. Mm. Men som kommer finnas efter det här. Ja. Då säger vi så. Vardagsköket är ditt, Benjamin. Ja, tack snälla. Lycka till. Tackar. Så. Ja, Benjamin är här därför att han har ett galet intresse i mat. Italiensk mat huvudsakligen. Och framför allt finns det en rätt som han är sjukligt besatt av, skulle jag nästan vilja säga. Och det är carbonara. Carbonara. Hur kommer det så då? Nej, jag vet inte. Det är väl de här liksom rätt så enkla smakerna som jag gillar, med liksom ägg och bacon, som är nästan liksom, alltså, grej bara det. Det är inte så mycket mer, nej, precis, mycket men mer. Man kan förstöra en carbonara på massa olika sätt. Ja, om man använder grädde, tycker jag. Jag gillar inte om pastan flyter i massa grädde och sånt där. Okay. Idag ska vi göra en carbonara. Vi kommer använda oss av penne carbonara. Och då kommer vi ha först pancetta som vi steker lite olivolja. Vad är pancetta? Pancetta, det är typ italiensk bacon. Självklart kan man använda vanlig bacon också. Men om man vill ha den här goda, riktiga carbonara-smaken så ska man ha pancetta. Och sen så kommer vi koka då pennapastan. Spara lite varmt vatten för att göra lite mer krämiga sen när man ska blanda ihop allting. Lite äggulor, pecorinoost som är fårost. Och lite parmesanost och ja, svartpeppar och salt, sen är det klart. Då kör vi då. Mm. Ja. Jag är din slav. Du är min slav. Då ska vi ha pancetta. Jag kan ta fram den här pecorinon också. Ska vi se vad men du, pecorinoost, jag trodde absolut att man hade parmesanost i. Ja, eller, alltså grejen är det klassiska receptet är ju att man använder pecorino. Det är sant. Men däremot så gillar jag när man har lite parmesan också, för pecorino är väldigt salt. Ja. Och pancettan också, så egentligen så behöver man inte så mycket salt i själva rätten. Nej, det känns inte som man behöver något. Nej, men parmesanost är lite mer så här, jag vet inte, lite starkare. I smaken? Eller, ja, i smaken. Mm. Så jag gillar båda två. Du gillar liksom. Blandningen blir bäst. Blandningen, ja. Ska jag fylla vatten? Ja, fylla med vatten. Här har vi då pancettan. Vad är det som skiljer pancettan från vanlig bacon? Det är att det här är, alltså, den är mycket mer saltigare. Eller den, alltså, den är mycket mer, ja, vad säger man? Den är lindad i mycket, alltså, i vitt vin och. Och ja, de bäddar in den, ja, innan i själva torkningsprocessen. Precis, kan jag vika ihop den kanske så. Ni har åkt till Rom i jakten på den perfekta carbonara. Ja, mamma och min syrra gick i affärer. Jag ville bara ha carbonara hela tiden. Han hade till och med googlat fram en restaurang som ligger i Rom som heter La Carbonara. Och där var det bästa carbonara, måste jag säga. Förutom min då. Mm. Alltså det är bara i Rom som man kan laga en rätt carbonara. För min pappa, de kommer från Taranto som ligger längst ner liksom. Var är Taranto? Är det nere? Taranto, det är vid Klacken. Alltså, Ndrangheta-området. Syditalien, riktiga gangsters. Mm. Riktiga gangsters. Men vad heter det? Och där kommer de bli gana på det. Du tror att säga att de inte kan laga carbonara där. Men det kanske inte men jag har sagt det till dem själv. De sitter och säger att carbonara ska vara grädde. Och jag bara, nej gud nej. Nej, men det är ju helt rätt. De är helt fel. De kommer ju aldrig respektera dig om du köper deras carbonara. Nej. Men däremot så gör de ju andra rätter som är hur goda som helst. Eller hur? Nu måste jag bara säga, nu saltade min mor lite här. Och nu ska jag salta lite mer. Aha. För att när man saltar vatten så ska det vara mycket salt. För att det hjälper liksom pastan att få smak. Så det ska nästan vara lika salt som liksom havet. Kan man säga. Och vilket hav då för dem? Döda hav? Saltvattnet, säger vi. Ja. Nu har jag rivit det här så att jag börjar bli rädd för att riva det sista. Du ser att det gick bättre för dig. Nu kan du bara lite mer här. Ska jag? Och bara lite permis. Oj, shit. Alltså carbonara är ju en väldigt, väldigt bra barnrätt om man svär. Oj, du också. Ja, jag har med. Det är faktiskt så att alla måste göra så. Det är vår grevinnan och bekänta. Ja. Alla ska slå i den. Ja. Det är åtminstone rundade de här kanterna. Det är bra. Vill du knäcka lite äggulor? Ja.
Är det bara äggulor när vi pratar? Ja, bara äggulor. Hur många äggulor vill du ha i då? Ja, så jag brukar ungefär köra en äggula per person. Ja. Fast om man ska göra bara för... Eller ungefär två en äggula. Men om jag gör för flera personer så gör jag bara en äggula för alltså en person. Plus en äggula liksom. Så det blir... Nu ska vi göra ungefär för fyra personer. Så ungefär... Alltså man får ju liksom se... Är det någon som hänger med på BB:s ekvation nu? Det är en äggula som är med oavsett om någon äter eller inte. Och sen lägger vi till en äggula. Vi gör så här. Vi ser när mamma har knäckt färdigt lite. Ja. Nu är jag uppe i tre. För jag brukar köra på känsla liksom. Nu är jag uppe i tre. Va? Ska det vara fler? Ja, kör... Vad gör vi med äggvitan då? Äggvitan? Den kan man göra marängen precis. Precis. Efterrätt. Det är ju tricket liksom. Det är tricket. Nu, alltså, nu blir jag ju så här. Nu måste jag se vad som händer med den här pancettan. Pancettan. Nu knaprar steker. Då menar jag alltså att du ger dem riktigt brun. Alltså, du... Ja, alltså... Men det här är en definitionsfråga. Det är liksom så det blir jätte... Så att det bara är så här... Så. Nej. Men det ska ju liksom... Det ska ju... Men det är ju vad jag tycker att knaprar steker är när de blir så här. Så att de bryter om man säger snabbt. Det är de knaperstekande gör. Ja. Ja, men du tycker nog att alltså, det där är lagom. Så kör du din karameller. Ja, nej. Ja, inte mycket mer faktiskt. Nej, men då måste jag säga att då är nästan min knaperstek. Jag är som Benjamin. Ja. Jag gillar när det är lite knaprigt. Ska jag sänka värmen här så att den inte... Liksom... Det är samma sak med rostat bröd vill jag gärna att det ska vara på gränsen till bränt. Alltså. Ska jag lite chili? Och du kör chiliflingarna här? Ja. För att få lite starkt. Men det behöver man inte ha om man ska göra det till små barn. Så lite. Små 13-åriga mesiga pojkar. De ska... Ja, det här är väl liksom... Vi har ju basen här. Ägg, pecorino, bacon, pasta. Pasta. Det är typ det. Och grädde. Och grädde. Nej, nu har du fått lura mig. Och grädde, nej. Det här är den delen man fick som kommer att ropa. Man får inte ha såna här. Jo, men jag fick det. Jag har ju lärt dig att man förstör teflonpannan. Ja. Halva? Ja, börja med halva. Vi brukar vara oense där, jag och Benjamin, för han vill alltid ha extremt mycket pasta. Jag men det där blir nog bra. Det vet du. Brukar du lägga upp baconen på pancettan på papper? Det brukar jag göra. Så att... Nej. Du vill ha med flottet här. Det brukar jag också göra. Man märker att man står och försöker liksom lite diskret. Ja, vi kommer med våra små... Nu ska jag bara ha lite pastavatten så att man kan få lite av den här såsen. Det ser så vanligt proffsigt ut också. Man bara tar såsleven, håller upp den lite ner och så skakar den. Där är äggulorna där. Kan du visa upp dem för kameran? Så här då. Och om du känner att när du häller i äggen att det börjar bli liksom... Börjar rinna ut ägg på sidorna så här, att det blir för mycket. Ja. Då ger du över. Då är du... Alltså, då är det farligt. Då är det farligt. Ja, för då blir det äggröra istället, eller? Ja, det blir äggröra och sen så kan det bara... Äggstanning. Liksom, ja, eller så flyter det bara i en massa ägg. Ja, det vill vi inte ha. Nej, det vill vi inte ha. Hör, kan inte du köra din Jamie Oliver-imitation? Va? Ska jag göra den? Ja, ge oss två sekunder. Och så dansa samtidigt och sjung. Vi ska bara se till så vi har två kameror på Jamie Oliver. So today I'm going to do a perfect spaghetti or penne carbonara. We got the pancetta into the pan. It's going to be marvelous. You're going to whisk like this. And we got the pasta here. And we got the eggs here. We got the pecorino cheese. It's cheese, so it's going to be great. Yeah, a little. Är engelskan så bra generellt? Eller har du bara lärt dig med honom? Nej. Om man ber dig göra John Cleese, gör du honom också? Jag vet tyvärr inte vem han är. Nej, han är inte. Han är 13 år. Nu börjar vi bli gamla. Ja. Vad jobbigt. Ja, och Chevy Chase var kul. Chevy Chase. Chuck Tati. Det var Adam Sandler, det vet vem det är. Ja. Nu ska jag ha i lite av pastavattnet här. För att jag sen ska ha i den stora pannan. För att först så dämpar det ner så att inte äggen blir äggröra. Och sen så för att om det blir för torrt så har man i det här för att hjälpa det att bli liksom krämigare. Men varför vill du jobba just med penne? Jag är ju barnsligt förtjust i spaghetti alla carbonara. Ja, men jag tycker det är skönare att jobba med penne för att
jag vet inte, det känns tryggare på något sätt. Är det att den suger upp såsen bättre, eller? Då ska vi ha i då pennepastan här. Och då har du förberett med lite vatten i botten där? Nej, det har jag inte. Nej. Utan nu har jag bara i pastan här liksom. Pasta över i bunken. Pasta över i bunken. Och sen så gör många fel om de vill liksom... Om de tycker pastan är för varm eller någonting så sätter de på kallt vatten. Alltså när de har durkslaget där. Det är ju väldigt många. Men, just det, man tar den i durkslaget och så häller de kallt vatten på en gång. Då förlorar den... Då förlorar den all sin smak. All det här salt och... Då smakar det typ bara... Vad heter det? Skolmatsalspasta? Ja, precis. Undrar om det finns någon skola som någonsin har lagat en god pasta? Jag får gärna skriva in i sådana ting. Ja, alltså elever, skriv in och berätta vilken pasta som är absolut bäst i skolan. Ja. Jag kan inte rekommendera köttfärssås. Spaghetti med vattnig köttfärssås. Jaha, det var precis det jag sa att de inte var. Nej, jag sa ju det. Vattnig. Ja, det var ironi. Aha. Är inte du från den ironiska generationen? Det borde du väl förstå. Nej, han är för ung. Nu ska jag i då pancetta här. Här kommer pancetta. Nu kan man ju liksom se här när jag lägger i det här att det ser så himla gott ut. Ja. Jag assisterar. Bra, bra, bra. Ska vi vända den mot andra hållet så kameran ser det här fiffiga vi håller på med. Titta vad fint det blir. Då kommer Pernilla in som en... Sådär. Nu kan du hjälpa mig att ha lite av osten här. Kan jag få en... Nu går det fort. Nu går det fort där. Och är det viktigt nu att man håller tempot här? Ja, precis. Ja. Nu tog jag i bara ungefär tre nävar. Med pecorino och parmesan. Och för att det inte ska bli för torrt nu med den här osten så häller jag lite pastavatten. Ungefär sådär. Och nu... Låt mig bara göra så här. Nu känns du som en sån här sjuksköterska vid operation. Jag brukar inte hänga vid honom när han lagar mat. Då brukar jag sitta vid datorn och jobba eller leka med Theo. Eller... Nu måste vi göra riktigt snabbt för att det inte ska bli äggröra. Nu kan man nästan se, alltså det behövs ingen grädde i den här liksom. För du kan se att det redan är så här krämigt liksom. Ja, det där ser det jättefint ut. Ja. Kan vi ha lite mer parmesan och pecorino. Sån här tandläkarsköterska. Ja. Lite pastavatten bara. Här får man liksom känna själv om... finns inga liksom direkta mått på det här med ägg, eller med alltså, hur mycket av vatten och ost man ska ha. Det här är efter smak och erfarenhet helt enkelt. Ja, så nu ska vi ha lite svartpeppar och rätten heter ju carbonara. Ja, och, som kommer sig av att den... Ja, det på italienska betyder det ungefär kolahustruns pastarätt. För att när de gjorde det här med amerikanerna och det så stekte de fläsket på kol. Och då ser det här kolet ut som liksom sot och så. Och det är av den här svartpeppan. Mm-hmm. Ser ut som lite så här... Karbon betyder kanske? Kol. Karbon betyder kol, ja. Och då ser ni hur krämigt det är liksom. Man behöver ingen grädde eller någonting. Det är enormt mycket kärlek som går in i din matlagning, Benjamin. Är det? Ja, det är verkligen det. Man, det är magiskt att se dig. Tackar. Vi vill få flytta fram dig hit lite så vi kan ta sista pimpandet av. Det är gott. Pelle carbonara. Pernilla, vi har ju alltid sagt liksom att det är du som börjar smaka här. Mm. Och det är väl fiffigt att det faktiskt är det igen. Så du har en referens på den här och kan säga så här, han är magisk, han gör den bättre för varje gång. Nu ska vi se. Det är så. Okay. Ja, nu, jag kan ju inte vänta längre så jag måste ju smaka den här. Lite nervös själv. Jag ska bredvilligt erkänna att jag kommer ju att göra mitt bästa för att undvika grädde efter det här. Det här är ju hur bra som helst. Det är Benjamin Wahlgrens carbonara. Och för er som tror att ni kan toppa den här så är ni hjärtligt välkomna att försöka. Det här gick hur snabbt som helst och det är för att vi har någon som inte erkänner sig som proffs. Vilket jag är ärlig för att säga att han är just på den här rätten. Så vardagsmaten.se. Laga det här. Testa det hemma med barnen. Sjukt gott. Bra. Får jag äta det? Hej då. Hej då.